Forskarfredagen är ju en dag i hela Europa där man får fokusera på forskning. Men här tycker jag att det är jättekul, för det är en sån blandning av olika typer av infallsvinklar, men alla fokuserar på framtid. Om det nu är energi eller om det handlar om digitalisering eller om det handlar om samhällsplanering, så har vi som en gemensam tema, men från många olika perspektiv. Här har vi en liten robot vi har. Den har en ljussensor här på undersidan som känner av när det är mörkt här, och sen när det blir ljust så känner den av skillnaden. Och då är den programmerad till att köra på det mörka, och så stannar den här framme när det blir ljust. Huvudmålgruppen här på campus är gymnasieungdomar och äldre. Och sen vill vi också att de ska ta del av vad som händer i stan och få en bra bild av Skellefteå som stad. Och det känns jätteviktigt att vi får göra det. Ja, man tar blodprov. Precis. Föreläsningarna gärna var det roligast, att gå omkring och sticka nålar i folk och så. Var det kul? Jag tycker att det är jätteinspirerande att vara här och att få träffa barn, ungdomar och vuxna i olika åldrar och få på något vis representera vårdutbildningen. Unga idag måste få upp en förståelse för att forskning handlar inte om att det är äldre herrar med burrigt hår som står i något labb. Utan det handlar verkligen om att hela samhället behöver utvecklas, och vi forskare ligger liksom i framkant inom alla dessa områden. Jag skulle nog vilja bli forskare, alltså inom teknik, alltså typ rymden och det. Jag har alltid varit intresserad av rymden. Ja, jag tycker medicin låter spännande, men typ, jag vet inte riktigt, arkeolog tycker jag är roligt också. Jag älskar den här dagen. Det är ett perfekt tillfälle att få lyfta forskning lokalt och vad som händer, och få lyfta ut det till en publik som kanske inte annars skulle få ta del av det. Så jag tycker att det känns självklart att vara med.